De har byggt om på Rydcentrum här. Så nu finns det studsmattor och sådana där plattor som man trampar på så spelar de musik. Vi har köpt en sån här ståbricka till enkelvagnen eftersom hon inte gillar en syskonvagnen. Vi har en sitskill också, men den har lika vägrat än så länge. Men den här går bra. Nu ska vi gå och bada. Vi är på konstutställning för 0-2 år med öppna förskolan. Vi ska filma här så vi inte får med någon annan. Men... kolla! Massa coola grejer. Så, nu har vi varit på utställningen. Båda sover. Så jäkla gött när man prickar in så båda sover samtidigt. Jag hittade inte min kameraladdare. Det är därför jag får filma med min mobil. Hur som helst. Idag är det torsdag. Så lyckas jag ha tagit ledigt från förskolan. Och efter de har sovit nu och i eftermiddag sen så ska vi till Stellas lekland med min kusin och hennes son. Så det blir kul. Vi är på Stellas lekland. Har tagit oss upp till de här. Okej. Branta. Är ni med? Ja. 1, 2, 3. Kärleka! Ja! Vi kan köra dem. Men Lika, det var ingen fara. Vad duktig du var. Och fort det gick. Ja. Åkte du då? Vad snabbt du åkte. Herregud, det bara flög fram. Okej, okay, jag sa att den där var snabbare på lilla. Jag lurade upp rådjuren. Duktig du var. Vilka överlevde. Ronja överlevde också. Ska vi se vart hon är vägen nu då? Hon älskar att vara här. Det var jättelänge sedan vi var. Och den där rutschkanan som vi åkte på Stellas lekland. När Lycka bara woo, flög. Jag hade verkligen för mig att den gick så mycket långsammare än när vi har varit där tidigare. Men den var lite för snabb för en 1,5-åring. Men ja, hon var ledsen i några sekunder och sen fortsatte hon leka på, så don't you worry. Men nästa gång får hon åka med mig. Nu är laddaren hittad igen. UC hittar den självklart. Alltså alltid, första lådan han öppnar så är den där. Han borde bli sakletare. Men jag tänkte att jag fortsätter hela den här vloggen med bara kameramobilen. För att jag märkte att ljudet är mycket lägre på telefonen, så när det är olika så blir det så himla upp och ner. Jag måste berätta en sak för er. Jag brukar bada med Lycka och Minaya själv. Men då brukar jag liksom ha babysittern bredvid badkaret så att jag kan lägga ut Minaya där när jag ska liksom tvätta mitt hår och sådär. Men igår så gjorde jag inte det för Uzi var hemma, men han skulle bara springa till tvättstugan. Och när vi badar så börjar Minaya trycka på att hon ska bajsa. Och jag kan ju liksom inte ta mig upp där när jag har två stycken i knät. Så jag fick liksom, som tur var har Minaya varit hård i magen. Tur, men då var det ju tur. Så jag vill liksom hålla upp henne över vattenytan och fånga hennes bajskorv i min hand. Alltså, hashtag momlife. Men ja, vi bor ju kvar i den här lilla tvåan. Ja, vi letar ju efter ett hus, men det är mycket som ska stämma. Rätt plats, rätt pris och rätt hus. Så vi får helt enkelt försöka
klara oss här. Vi sa ju det egentligen att vi inte skulle sätta upp någonting på väggarna eftersom det kändes lite onödigt. Och att vi vill liksom köpa allt nytt när vi flyttar till ett hus sen. Men fan, vi får försöka få det lite hemtrevligt här istället. Så vi har faktiskt satt upp en hylla nu i Lyckas rum. Eller Lyckas och Minajas rum kan man säga. Där är Lyckas nya hylla. Det blev faktiskt stor skillnad. Den kostar 199 kronor. Sen här i vårat vardagsrum / sovrum. Ja, herregud. Det är så trångt så ni förstår inte, va? Jag har köpt en ny matta. Bordet ska vi byta ut. Soffan kommer vi också byta ut sen, men ja, inte nu. Men vissa saker kommer vi väl faktiskt börja köpa nu bara för att försöka trivas lite mer här. Vi har satt upp den där spegeln där igår. Den är stor och fin. Ja, jag ska byta ut den stora tavlan mot någonting annat. Sen, jag vet inte riktigt vad vi ska ha för vardagsrumsborden. Alltså herregud, jag kollar på bord i flera månader känns det som, men det är svårt. Ja, jag glömde säga. Min Naja, hon har typ, inte börjat krypa, men hon ställer sig liksom upp på knäna och armarna. Och försöker ta sig fram. Hon blev ju 6 månader här nu. Alltså det är så, de är så olika Lycka och min Naja. Typ med allting, alltså hur de äter och allt möjligt. Lycka, hon började ju liksom åla sig fram. Typ precis på sin 6-månadersdag, eller typ 2 dagar innan tror jag. Men min Naja verkar som hon kommer börja krypa direkt istället för att åla först. Så vi får se. Ja, nu ligger de ute och sover och i eftermiddag ska vi som vanligt till öppna förskolan. Ja, det var det. Hej då!